essa frase que a gente não precisa fazer. Ó, o segundo man ner, lägger man sig ner, så smidigare kan man upp där och så klappar man händerna här. Och så ner igen. Sista 5 sekunder. Ja. Hur kändes det? Kändes bra. Jobbigt. Det var jobbigt. Ja. Samma här, jobbigt. Du ser ändå vältränad ut, Jonathan. Ja. Är du? Ja. Ja. Jag tävlar många år. Bo, svettas du än? Jag ser mig själv. Ja. Du gillar ju att svettas ju. Ungefär. Ja. Här borta har vi innebandykillarna. Jajamän. Är ni starka idag? Ja då. Kloppiga. Alltid. Alltid lika starka? Jajamän. Bäst på plan. Hur ofta gör ni den här övningen? Aldrig! Den är bra för ryggen. Brukar ni träna styrketräning hemma? Ja. Vad kör ni då? Mycket ben. För att kunna vara stark i löpningar och så. Hur känns det här nere? Ja. Hur känns det? Jo då, det känns. Tar du i? Nej. Inte? Vad tycker du om träningsvärk? Inget bra, inget kul. Jag hatar träningsvärk. Går det bra, Jocke? Ja. Du ser stark ut. Ja. Tjena, tjena, tjena. Tjena. Känner du någonting? Ja, det gör jag. Jag vet inte mycket. Det känns bra. Det är gött. Här. Pressen, kom igen gänget! Kom igen då! Jag tar det inte! Hur går det? Kom igen nu, Jocke! Nu har vi kört lite träningspass här med ja, träning, musklerna och lite sånt där. Ja. Tror du det blir träningsverk imorgon? Nej, det tror jag inte. Inte? Nej. Du är för stark för det? Ja. Hur jobbigt var det? Var lagom var det. Du fick ju se lite andra som tränade också. Hur starka är dina landskamrater? De är rätt starka. Så Sverigelaget är väldigt starkt i år, ja, känns det som? Ja. Mm. Vad händer nu då? Nu blir det chill och ta det lugnt. Chill och ta det lugnt.